planen lite idag är att lyfta vad har vi för någonting på gång? Vad finns det i webbläsaren? Vad är det vi kan göra? Vi har inte tagit upp allt i kursen hittills, utan vi har tagit upp alla grunder egentligen och också fokuserat in lite på det här med webbkomponenter och PWA, Progressive Web Applications då. Och det här blev väl en liten fortsättning på det. För när jag presenterade PWA så var det just det här att capable var en sån här sak. Att en PWA måste kunna liksom bete sig och kännas precis som en native-applikation. Det får inte vara som så att man inte liksom har möjligheter i PWA att göra samma sak som man har i native-applikationer, utan man vill liksom få till det att webben som plattform ska gå mot att de här sakerna ska kunna finnas även tillgängliga via webben som en plattform. Och ja, idag så handlar det helt enkelt om att titta på, ja, men vad är det för saker, eller vad skulle det kunna vara för exempel på saker? För vi är inte där ännu. Det är absolut inte som så att jag säger att en PWA idag har exakt samma möjligheter som en native-applikation, men målet är åt det hållet i alla fall. Och jag tycker att varje år som går så kommer webben lite i fatt hela tiden, även om det finns en bra bit kvar att gå. Du får bryta in om det är någonting du vill kommentera, Mats. Som var... Nej, jag bara sitter här och reflekterar. Jag har ju varit med ett tag och jag menar, det här med capable och att nu kan alla webbläsare, höll på att säga, lika mycket. Så har det ju inte alltid varit. Och jag menar, jag satt här faktiskt och reflekterade lite över firmafester. Okay. Märkligt nog. Faktiskt, en lång historia som ska göra kort då. Första gången som jag var på en sån här högskola i Kalmar på den här tiden, då skulle det bestämmas vem man skulle sitta med. Så då fick ju alla damerna då slänga ner sina skor då, eller en av sina skor i alla fall i en stor svart säck, och så blandades det där runt, så fick man dra fram en doja där, och sen så fick jag ju som nyanställd och sätta mig jämte den läraren som jag tyckte var bland de sämsta jag haft. Men det är ju en helt annan historia. Men några år senare så skulle institutionen för vad hette den institutionen? För teknik kanske. För teknik, ja. I slutet på 90-talet där skulle det vara ju motsvarande, skulle vi då anordna den här festen, och då gick det ju inte an att vi skulle ha en svart sopsäck och slänga skor i, utan det skulle minsann göras via liksom en databas skulle vara inblandat, och det databasen skulle slumpa vem det var som skulle sitta jämte vilka, och det skulle ta hänsyn till en förskräcklig massa olika parametrar, och sen så skulle det vara ett elegant klänsnitt. På den där tiden fanns det inte så mycket att leka med, men det fanns något som hette DHTML, Dynamic HTML, då, som fungerade jättebra att köra Internet Explorer, men ingen annan webbläsare. Så den applikationen, ja, den fungerade på Internet Explorer, men så ser det inte alls ut idag. Nej. När vi har alla dessa API-er som erbjuder alla möjligheter, det vill säga oavsett plattform, så länge som de kan habla HTML. Ja, det har hänt lite de här 25 åren, ja. Helt klart, och ja, vi ska börja titta, så kommer ni att förstå vad jag menar lite här nu då. För det här, mycket av de här grejerna jag tar upp idag, det är kanske sånt som man inte ens reflekterar över att man kan göra i en webbläsare idag. Så det är lite det vi ska kika på. Och jag börjar med lite, det här kanske många känner till, det har man säkert kanske stött på i något sammanhang, om inte annat så kan det vara kul att få stötta på det nu. Och det är HTML5 Canvas då, eller Canvas API-et. Det här var ju, som vi hör på namnet här, någonting som introducerades då för ett antal år sedan i och med HTML5. Det här är ett API som jag misstänker kanske att ni inte har tagit upp det så mycket i tidigare kurser, och jag har inte nämnt det i den här kursen, men jag vill ändå att ni ska känna till att det här finns på något sätt så att ni kan dra nytta av det här. Och det handlar helt enkelt om att kunna rita upp olika typer av vektorgrafik på skärmen eller i webbläsaren. Det här, ni som har hängt med lite och spelat de här IO-spelen som var väldigt populära för några år sedan, som Agar och, jag har glömt vad alla hette, men de drar nytta just av de här teknikerna, och det var för att Canvas blev populärt och WebSockets blev populärt, och helt plötsligt kan vi då koppla ihop någon form av gränssnitt skrivet i Canvas med WebSocket för att kommunicera med andra klienter och då få liksom till den här typen av enklare spel. Jag har lite exempel här, så vi ska bara se om de här dyker upp. Det här är väl någon form av Game of Life-exempel, har jag för mig.
Och så fort som man använder Canvas är det liksom, får vi tillgång till de kraftfullare delarna av vår dator då, som jag menar GPU och sånt här, eller hur? Ja, jag vågar inte svara på om det faktiskt är så på just Canvas. Jag misstänker att du skulle kunna få tillgång till det. Vi kommer att titta på ett annat API här strax som garanterat i alla fall ger oss den möjligheten. Nu vill jag inte ha den där, utan jag vill dra den så, och sen vill jag ha in den här istället. Det här är bara för att visa någonting. Alltså, Canvas är perfekt för den här typen av liksom grafik, vektorbaserad grafik. Det kan vara att ni ska plotta olika typer av grafer på något sätt, och ni känner att oj då, det här blir väldigt jobbigt att göra med HTML-element på något sätt. Visst, har man ett enkelt stapeldiagram så är det mycket möjligt att man skulle kunna tänka sig att göra det där som HTML-element med divboxar som man ändrar höjd på och sådär. Men när man vill börja animera det där och få det snyggt och prydligt, då kan den här typen av canvas att komma in och underlätta det här då. Och då bygger man skapar en canvas, en rityta helt enkelt. Och sen så kan vi styra exakt vad vi vill plotta på den här ytan. Så Canvas tycker jag det är en sån här liksom, återigen någonting som ni inte behöver, det är inte som så att jag räknar med att ni ska kunna Canvas, men det är bra att känna till att det finns, att man kan göra de här sakerna, och det egentligen ska sammanfatta hela den här föreläsningen idag, att det jag berättar idag, det är sånt som är bra att känna till, men det är inte som så att ni ska kunna de här grejerna. Det är ingen kommer att förvänta sig att ni kommer ut på en arbetsplats och så kan ni liksom ha gjort projekt i Canvas. Men man kanske förväntar sig att ni ändå har hunn om att det där finns i alla fall. Och vill man så får man ju jättegärna titta. Och jag menar, ni som då har redan börjat titta på den här tredje examinationsuppgiften där ni ska bygga en egen applikation i applikationen. Ja, då skulle man, det är många som väljer att göra grejer med Canvas till exempel. Enklare spel eller kanske att man gör något Paint-liknande program eller något sånt där. Så alldeles utmärkt att ha i sin verktygslåda. AR, VR har kommit de senaste åren och blivit populär. AR då är augmented reality, alltså att vi kan se världen genom en förstärkt vy. Pokémon är väl en sån här typisk liksom då AR-applikation som var populär för några år sedan. Och det finns ju massvis med det här. Vi har ju hela enheter som är fokuserade på AR, som Microsofts HoloLens till exempel. Men då är det ju också som så att de här grejerna börjar titta in i webbläsarna nu då. Så om ni vill börja leka med de här prylarna så finns det här WebXR-API-et att tillgå. Det här hette tidigare WebVR-API, men man döpte om det och har tagit in det på W3C. Och då döpte man till WebXR helt enkelt för att kunna täcka in både AR, VR och eventuella andra delar som kommer in så småningom. Ja, det går att bygga till och med VR-applikationer i webbläsaren idag. Det är ingenting som hindrar det, utan det finns native support inbyggt för detta. När vi håller på med VR så skulle det kunna vara vettigt att kunna också ha, om man vill bygga spel till exempel, så skulle man kunna tänka sig att man behöver en gamepad. Då finns det ett gamepad-API att tillgå. Och då är det helt enkelt som så att när operativsystemet och då i förlängningen webbläsaren känner av att en spelkontroll är inkopplad i datorn, då går det helt enkelt ett event som ni kan ligga och lyssna på som heter Gamepad Connected. Så använder ni sin spelkonsol så går det här Game Connected-eventet, och sen så kan ni utifrån det då konstatera att okej, användaren har en gamepad, då kan vi liksom se till att förbereda för just gamepad, kanske ta bort vissa kontroller på skärmen som inte behöver vara där, eller vad det skulle kunna tänkas vara då. Och sen, jag har inte jobbat med det här själv, men jag misstänker ju att, nu gissar jag verkligen, men det vore ju konstigt om det inte betedde sig på någorlunda sätt att man då till exempel på, vi ska se här, om vi kan få ut någonting, ja, men via den här gamepaden i alla fall, att ni kan koppla händelselyssnare till specifika knappar på gamepaden. De har ju vissa namn här, det är det jag har på den där bilden där nere, den är faktiskt från V3C. Och då kan man ju helt enkelt koppla händelsehanterare på de här knapparna, precis som ni kopplar klickhanterare eller vad det kan tänkas vara.
Och sen kan ni styra, till exempel er VR-upplevelse med hjälp av handkontrollen. Också någonting som man jättegärna får testa. Den här biten är lite svårare, då får ju vi som examinatorer ha någon game-kontroll också. Men börjar ni leka med sådana här saker som man kanske inte kan förutsätta att alla har tillgång till, då får ni jättegärna, i alla fall på den här sista examinationsuppgiften, spela in någon kort demo som ni också tillhandahåller på något sätt när ni demar hur den här spelkontrollen fungerar i kombination med er applikation. Då. Så just för examinationsuppgiften så kan ni alltid göra den möjligheten om ni misstänker att jag då inte har en spelkonsol till exempel, eller spelkontroll inkopplad. Och det här blir ju då alltså, då får ni ju i princip en visst operativsystemet ligger ju som ett mellanlager här och hanterar spelkontrollen, eventuella drivrutiner, plug and play eller hur det fungerar, och sen så vidarebefordrar den då hela tiden allting till webbläsaren. Så att det är ju ett sätt att jobba med just spelkontroller här. Jag tänkte jag skulle bara nämna, för det är kul, nu har ju Google Stadia har ju fått lite reklam här i och med Cyberpunk 2077 släpptes förra veckan, och Google Stadia hade ju det här erbjudandet att man kunde få en Stadia-kontroll då när man köpte Cyberpunk 2077. Och där har man ju valt en helt annan taktik från Google, och där jobbar man ju inte med att spel och så vidare körs i webbläsaren som vi kommer fokusera på idag, utan där jobbar man ju snarare med att spelen streamas till webbläsaren från servrar som ligger hos Google. Och då kommer den här gamepaden inte att kommunicera med webbläsaren, utan den kommunicerar via wifi och sen direkt till servrarna där spelet exekveras i den miljön då istället. Så det är en helt annan approach där. Men det här sättet att jobba, att koppla in spelkontrollen till den fysiska enheten på något sätt, är ju fortfarande det absolut vanligaste sättet. Även om det kan finnas andra sätt att göra det här på då. Vi ska titta lite vidare på det här med kommunikation också. När vi har kommunicerat så har vi väldigt mycket kommunicerat med användaren via gränssnitt i form av mus och tangentbord. Det är ju egentligen det vi har fokuserat helt och hållet på, att användaren interagerar med er applikation via tangentbordet eller musen på något sätt. De här webbläsaren kommunicerar sedan, eller klienten kommunicerar sedan med en server. Och skicka data fram och tillbaka där. Till exempel via WebSockets eller HTTP. Det är egentligen de vägarna vi har fokuserat på. Men det finns många andra sätt att dels kommunicera med webbläsaren. Vi såg ju det här Gamepad API-et precis. Och det finns även andra sätt att kommunicera mellan klienter som vi ska titta på. Men vi börjar med det här med att kommunicera med webbläsaren då. Och ni vet ju om att i operativsystem så kan man koppla in Bluetooth-enheter. Om det så är ett headset eller det är någon annan typ av Bluetooth-enhet, så har ju alla operativsystem idag stöd för att kommunicera med Bluetooth. Det här stödet finns numera också i webbläsarna genom något som heter Web Bluetooth. Och det betyder att ni skulle kunna helt enkelt istället få behöva ha en app, vanlig installerad applikation. När ni ska konfigurera upp någon form av blåtandsenhet så skulle ni kunna göra det helt via er webbaserade applikation. Och ni behöver inte gå via operativsystemet på det sättet, utan ni kan få tillgång till och synkronisera enheter direkt i webbläsaren, vilket är ganska häftigt. Jag har inte sett några direkta exempel på det här, jag har inte stött på det i alla fall. Det är ju också ett relativt nytt API, så det kan ju bero på det. Men bra att veta att det går att göra i alla fall numera. Och det här ska ju säga, det här är ju så här typiska grejer som för bara gjordes via operativsystemet. Och man kanske till och med idag också utgår ifrån att det här går inte att göra på något annat sätt än via operativsystemet, men det gör det alltså. NFC, Near Field Communication, känner ni säkert också till. Alltså olika typer av NFC-enheter som måste vara väldigt, väldigt nära för att kommunicera. Ofta kanske till och med är strömlösa och behöver inducera spänning i sig för att kunna kommunicera. Det där är ju säkert någonting som ni kanske använder i telefoner på olika sätt. Om ni använder er av att blippa telefonen när ni betalar, eller ja, kortet kanske till och med ett ännu bättre exempel. De flesta har väl blippfunktionalitet i sina kort idag. Då är det ju den här typen av nära kommunikation som inträffar. Och allt eftersom de här API:erna öppnas upp i operativsystemen så får vi också tillgång till dem i webbapplikationerna via WebNFC API. Här handlar det ju också väldigt mycket om då, Apple till exempel har ju varit ganska sega på att vilja tillåta att man överhuvudtaget kommer åt NFC-information.
även om man utvecklar native-applikationer. Och då går det givetvis inte heller att komma åt det här via webbapplikationer. Men man skulle kunna tänka sig att när det där öppnas upp, det kanske det redan har gjort. Jag har tappat lite kollen på vad Apple gör i det fallet. Men när det där öppnas upp, ja, men varför inte få till det här med, via webbläsaren också, då kan man hoppas. Generellt sett, och det här har jag sagt förr, om vi tittar på, om ni skulle gå in, ni kan ju gå in på alla de här API:erna och titta på Can I Use till exempel, hur kompatibiliteten ser ut. Och generellt sett så är det väl som så att om det är någon som släpar efter lite så är det Apple. I de flesta fall Apple via Safari och iOS Safari som släpar efter. Chrome och Mozilla är väl de som växeldrar främst då vad det gäller att implementera de nya API:erna. Och det verkar lite också bero på om det är ett API som härstammar från Mozilla, då kanske det kommer först i Firefox och senare i Chrome och tvärtom då. Det är ju mycket Mozilla och Chrome som ligger bakom många av de moderna API:erna också, ska man veta om. Web USB API, jag tror knappt jag behöver förklara vad det där är, men det handlar ju helt enkelt om att om man ansluter en USB-enhet till sin dator så kan vi också få tillgång till den via det här API:et då. Jag säger inte så mycket mer om det, men återigen, bara för att det är bra att känna till att de här sakerna finns. Då kommer vi in på en teknik som är väldigt intressant och som jag tycker, Mats, eller hur, att många studenter brukar nyttja för att skriva. Dels kanske i den här, du är nästan spöken nu, Mats, du har så dåligt ljus så att du försvinner lite, men nu är du tillbaka. Ja. Nej, nu gick han istället. Jo, man brukar skriva den här typen av applikationer med WebRTC, Web Real Time Communication. Då kan det handla om till exempel att man vill bygga chattapplikationer av olika slag där man kan chatta direkt med en användare. Och om vi tänker oss den situationen att jag och Mats, vi ska chatta via webbläsaren, videochatt. Det sätt som vi har tittat på hittills när vi kommunicerar så är det ju att webbläsaren kopplar upp sig mot servern och sen så kopplar Mats på den här sidan, eller Mats är på den sidan, är mer logiskt. Mats webbläsare här kopplar upp sig mot servern. Oj, där ska jag visa. Kopplar upp sig mot servern på det där sättet och min webbläsare kopplar upp sig mot servern och sen så kommer vi att paras ihop på något vettigt sätt och sen kan vi via den här servern kommunicera med varandra. Det är på det sättet egentligen som den här chatten som ni kommer skriva i er uppgift via WebSocket fungerar. Att vi öppnar en kanal här igenom och så kan alla chatta via servern och servern ligger som en mittpunkt här då. Men om vi ska ha en videochatt, det känns ju himla onödigt att den här trafiken då ska, vi sitter ute i Lindsdal, både jag och Mats här nu, det känns ju himla onödigt att den här trafiken ska gå till kanske en webbserver som står i USA och vända och sen skickas tillbaka till liksom i princip samma nätverk eller väldigt näraliggande nätverk som vi sitter på. Det hade ju varit mycket, mycket smidigare om webbläsarna själva skulle kunna hitta den närmsta vägen och kommunicera direkt istället utan att blanda in en mellanliggande server. Om inte annat skulle det också kunna finnas en viss integritetssynvinkel här då, att man kanske inte vill riskera att någon på en server skulle kunna lyssna av det här samtalet till exempel. Och det kan vi göra med hjälp av WebRTC. För WebRTC är just det här man kallar peer-to-peer, alltså att man jobbar med klient-till-klient-trafik istället för att vända via en server hela tiden. Så är det den typen av funktionalitet man vill åt, då är det WebRTC ni ska börja titta på. Här i den här liksom samlingsbegreppet som vi kan kalla det här så finns det massvis med olika API:er, bland annat här Media Stream, Media Record, Peer Connection Data Channel som man behöver då sätta upp lite beroende på vad det är man vill göra. Om det är att man vill skicka filer mellan varandra så får man använda antagligen den här Data Channel. Vill man skicka data så kan, eller vill man skicka video kanske det är Media Stream man behöver titta på och så vidare. Det här kan man också med Media Recorder till exempel använda om man vill göra en inspelningsapplikation som ligger helt på webben. Om man vill kunna spela in det här samtalet till exempel, ja, men då kan man använda sig av Media Recorder API:et. Så här finns det väldigt mycket för alltså, grejer att bygga applikationer kring. Och det här, det var det jag skulle säga när du gick där Mats, att det här är ju en sån här sak som jag upplever att många testar på. Dels i den här 3D-examinationsuppgiften, men framförallt kanske när ni läser period 4 här, sen kommer fram och har de här 10 veckorna av ett projekt som ni helt själva ska få jobba med. Då kan man ju också välja att implementera den här typen av applikationer till exempel om man är sugen på det.
Så det finns liksom öppningar för att jobba med de här sakerna, även om vi kanske inte tvingar in dem i den här kursen som ni läser just nu då. Och det här är väl ett API som har funnits med ett tag också, så alla, kanske inte precis på punkten, alla webbläsare har ju stöd för det också. Jag tror att vi är där idag, för jag tycker jag har pratat om det här API så många gånger. Vi ska se här. Ja, kanske inte det där kompatibilitetsverktyget i och för sig, men det behöver vi inte, det kan vi bortse ifrån. Nej, vi kan se webb. Att det ser P2P Connections, ja, det verkar ju vara ett i princip fulländat stöd idag när vi tittar på det i webbläsaren. Ja, och sen kommer, alltså det kommer till nya API hela tiden. Det är helt omöjligt nu med att hålla sig uppdaterad. Så jag har försökt titta. Vi sa det här innan, jag och Mats på fickan, att det kommer ut, varje år så kommer det ut en undersökning som heter så mycket som The State of JavaScript. Och den är ganska bra, för där lyfter de API som är heta och på gång. Så jag har stämt av med den listan också. Och jag räknar med att vi får resultatet på den där utvärderingen någon gång under nästa vecka. Så att vi kommer nog att återkomma till den utvärderingen vi brukar göra varje år nämligen. Så att vi kan se hur ni ligger till och hur vi ligger egentligen med de delar ni får lära er i kursen i förhållande till hur communityt i stort då matchar det här. Men WebRTC är absolut en teknik som man ska veta om att den finns. Det finns en möjlighet att låta webbläsarna kommunicera direkt med varandra. Det är väl det man behöver känna till. Och att den heter WebRTC är inte så dumt att känna till heller. För det är ganska ofta man springer på det där begreppet. WebGL, och nu är vi inne på det som du var inne på lite här tidigare Mats, alltså att när vi börjar jobba med grafik så finns det ju en förkärlek till att kanske installera speciella grafikkort i sin dator för att kunna dra nytta av hårdvarudelar när det kommer till datorgrafik, om det så är raytracing eller vad det skulle kunna tänkas vara. Och då finns det i webbläsaren ett API som heter WebGL, helt enkelt. Inte OpenGL då, som man kanske känner igen om man håller på med grafik i datorsvärlden, utan det här heter WebGL. Och den bygger väl på någon version av OpenGL, har jag för mig, så att man kan få samma möjligheter här då som man har på en installerad dator. Men vi kanske inte är hela vägen återigen med det här API, att vi har exakt full kontroll över grafikkorten, men på ganska god väg i alla fall. Ni får jättegärna, om ni vill allihopa, gå in på den där paperplanes.world, så kan ni titta på en just applikation som drar nytta av hårdvaruaccelereringen. Det finns också en hel del demo där ute man kan springa på med Unreal Engine som använder sig av WebGL för att kunna spela. Jag testade på att spela lite Doom 3 här tidigare till exempel, som finns i webbläsaren portat då med hjälp av WebGL till exempel. Så att det finns helt klart möjligheter. Jag kan inte gå in på den nu, för jag vet att den suger för mycket av min dator när jag sitter och streamar, så att jag brukar visa den annars. Men ni får kasta pappersflygplan till varandra istället. Har vi något att säga om den här med Mats? 3D. Canvas i 2D. Ja, så. Jag ska vara tvungen att hosta lite. Ja, men precis. Absolut. Canvas 2D, även om man skulle kunna tänka sig att simulera 3D-grafik i 2D-miljön där på något sätt. Men vill man det, ja, men då är det nog WebGL man vill hålla på med, om man vill hålla på med 3D-grafik på olika sätt. Ja, och det står ju faktiskt där. Sorry. Ja, då tror jag... Nej, vi är inte riktigt framme till dagens huvudattraktion här, men... Något som vi inte har pratat så mycket om, eller jag har nämnt det här tror jag, och det har ju varit den här problematiken kanske med som går lite hand i hand med det här, men problematiken kring att vi inte har någon webbstore för progressiva webbapplikationer och sådär, och hela den här liksom, man lätt inte kommer in i det här ekosystemet av betalningar som telefonerna, vi har Google Pay på ena sidan och Apple Pay på andra sidan, Samsung Pay, ja det finns ju lite andra också, men de här ekosystemen som byggs upp kring betallösningar, det är ju verkligen någonting som har exploderat de senaste åren, och man ser verkligen hur de här stora giganterna vill komma in och få kontroll över betalningsmedlen på olika sätt. Det här har inte varit så enkelt att göra i webbläsaren tidigare, utan det har ju funnits, eller det finns ju speciella
aktörer då som har specialiserat sig på det här i Sverige känner vi till Klarna till exempel och det finns ju andra som egentligen har löst den här problematiken med att hur sparar vi våra kreditkortsuppgifter på nätet på ett säkert och schysst sätt och då har liksom de här aktörerna kommit in som mellanhänder till att hålla den här informationen så säkert det går åt er. Ni hade nog inte velat att kanske i normalfallet eller tidigare att det här sparades direkt i webbläsarna och automatifylldes så fort man gick in till en sida som ville ha betalinformation utan man har ju hållit lite hårt i sina kreditkortsuppgifter. Det här Payment Request API har helt enkelt, försöker väl råda bot lite på det här, att helt enkelt vara ett API som gör att man ska kunna låta webbläsaren hålla koll på ens betaluppgifter och sen är det väldigt noga styrt hur sajter då kan komma åt och använda sig av betalkort som finns lagrade. Jag har inte testat det här. Ett tag så var det nästan som att det inte skulle dyka upp överhuvudtaget. För jag tror att det var Apple som var på tvären där. Nu vet jag inte om jag kan snabbt få upp. Det har jag nog inte kollat här. Hur det ligger till med payment request. Ja, men det ser rätt schysst ut. Utom på kanske mobilsidan. Ja, ja, på mobilsidan ser det sämre ut kanske och det är ju lite oroväckande för att det här är nog den typen av, jag menar tittar man på e-handel och mobil så är det kanske där man skulle vilja ha tillgång till det. Där har vi ju till exempel som vi vet Apple som försöker verkligen pusha för sin Apple Pay även att det ska vara smidigt att använda i mobilen och då kanske de inte behöver vara först på bollen känner de. Och implementera andra möjligheter. Vad har vi iOS Safari? Jo, men titta, det fanns ju där. Jag trodde, jag bara utgick från att de var röda. Men det är de inte, utan de har ju faktiskt stöd för det. Se där. Däremot, Firefox, men det är nog inte så många som använder. Det känns faktiskt som Samsung har det, Chrome har det och Safari har det. Så då är det nog faktiskt ganska så väl etablerat, eller det är ganska väl etablerat, så då skulle man kunna tänka sig att man skulle kunna testa på att använda det här om man vill bygga in någon form av betallösning i sina applikationer. I praktiken, ja men vi kanske ändå är nu väldigt, har börjat lita på de här stora betalningsaktörerna som PayPal, Klarna och vad det mer finns. Så att det kanske är snarare de som tittar på att implementera de här API-erna då. Men det kan vara bra att veta att det finns den möjligheten i alla fall om man vill skriva sin egen lösning för det där. Webshare, jag ska inte säga så mycket om det här, Webshare och Webshare Target API. Om ni går in på sajter så kanske ni väljer att klicka på någon fin så här share-button där. Ofta har man ju, ser man ju att man kan dela till Facebook och Twitter och så vidare. De har speciella knappar för det där. Vad det här är egentligen att ha möjlighet att via en knapp kunna dela sin information in i operativsystemens default share-bitar. Ni har ju i webbläsarna på mobilerna så kan ni ju välja att dela en sajt till exempel och då finns det ett antal förval där till exempel dela det här till Messenger eller vad det kan tänkas vara och här kan man då hooka in lite och trigga den här typen av delningar då via WebShare API. Och på samma sätt så om ni bygger en egen webbapplikation, en PWA här som ni installerar, vi tittade ju på det här tidigare att det går ju faktiskt att installera dem både på dator och mobiltelefon. Med hjälp av det här WebShare Target API så kan man sätta sin egen PWA-applikation att bli target för den här typen av delningar. Så det kanske är som så att om en användare på er en användare som har er app installerad, då kanske ni vill att så fort den här användaren försöker dela en bild till exempel, då kanske ni vill att er applikation ska komma med i listan över valbara targets där, så att man kan dela den direkt in i er applikation. Då är det här WebShare Target API som man kan använda sig av. Och Web Animation API har inte, jag vet inte hur mycket ni har jobbat med CSS-animationer men det går ju att göra ganska mycket med CSS-animationer idag. Jag tror Mats du nyttjade det en del väl i den här Flipping Tile-grejen misstänker jag till Memory-spelet om ni har tittat på den lösningen eller ni kanske gjorde det, implementerade det själva i den. Web Animation API är ett sätt för oss att lätt då kunna styra den här typen av animeringar via JavaScript. Visst, man kan ju alltid gå via CSS såklart, men finns ju en stor fördel med den här typen av API att kunna jobba direkt mot dem utan att behöva gå via CSS hela tiden, utan kunna animera saker och ting enkelt med hjälp av JavaScript utan att jobba via CSS. Jag har inte tittat på det här, men bra att känna till att det finns återigen.
Då, Mats, ska vi se. Nu kommer vi in på grejer som nog intresserar dig, tänker jag. Det har varit helt ointressant hittills, ja. Sure. Men det här är ju faktiskt någonting, jag vet inte ens om vi pratade om de här bitarna tidigt i kursen. Det kan man väl säga så, i alla fall, att vi har inte använt de här begreppen. Nej, vi har pratat om löst typat och hårt, ja, och egentligen finns det ju faktiskt ingenting som heter så, sägs det. Jag har suttit och läst på, ja. och man kan hävda att man kan göra en fyraxels historia där man har hårt typat, löst typat, dynamiskt typat och statiskt, ja, typat på lite olika axlar, och så kan man nog få in det där på något sätt om man vill. Men de här begreppen här, dynamiskt typade språk och statiskt typade språk, är ju ändå två språkfamiljer på något sätt, som, eller två språkkonstruktioner som kan vara bra att känna till, tycker jag. Och jag kommer här strax till varför det här kan vara vettigt att känna till för er. Men om vi tittar på JavaScript som ni har jobbat med nu, så är det ett dynamiskt typat språk. Och det innebär kort och gott att ni under runtime, när applikationen körs, så kan ni ta en variabels värde och ändra det till en helt annan typ. Det kan, bara för att det var en siffra en gång i tiden eller ett nummer, så behöver det inte fortsätta vara nummer när applikationen exekverar, utan det kan helt plötsligt bli ett objekt, eller det kan bli en sträng, eller det kan bli någonting annat. Det går alltså att ändra det här allt eftersom. Och egentligen enda sättet vi har att undvika det i JavaScript, det är att skapa en konstant. Men då kan vi inte ändra ens värdet på den här. Det enda vi kan göra är att se till att den här konstanten refererar till samma objekt, eller att den refererar till en exakt siffra, till exempel ett exakt nummer. Statiskt typat, då är det snarare som så att man, när ni skriver koden, så bestämmer man redan när ni skriver koden att den här variabeln, den ska innehålla en siffra, och då kommer den inte senare att kunna ändras till någonting annat än just ett nummer av en viss typ, eller ändras till en sträng. Det skulle inte gå, då skulle kompilatorn, alltså det som tittar på er kod och kompilerar den här koden innan den ska köras, den kommer att gnälla. Och statiskt typade språk är egentligen det som vi har haft, misstänker jag, längst. Nu vågar jag inte svära på det, men i alla fall när jag lärde mig programmera, då var det statiskt typade språk som gällde. Och det var egentligen först i och med JavaScript som jag kom i kontakt med dynamiskt typade språk i alla fall. Jag vet inte, Mats, har du stött på några andra dynamiskt typade språk tidigt? Nej, men det kanske har att göra med att jag kanske inte frivilligt har sökt upp dem. Nej, precis. För det finns ju... Eftersom jag är skolad i statiskt typade språk, och det är väl alltså det som jag känner mig, eller har känt mig mest bekväm med egentligen. Mm. Och vi kan, saken är, ni kommer nog förmodligen de flesta av er att läsa Java-kurs här efter jul. Och Java är ju ett statiskt typat språk. Och då kommer ni att få se och känna på skillnaderna själva. Men vad ni har framför er här, det är helt enkelt ett enkelt Java. En enkel Java-applikation, väldigt minimal egentligen. Ni behöver inte tänka så mycket på det här på public class main och så vidare, utan ni kan koncentrera er på det som står i mitten, och det där kan ni nog läsa hyfsat, för att eftersom ni kan JavaScript så är syntaxen inte helt, tror jag, konstig för er här. Men istället för att skriva lätt eller konst eller var där, så skriver vi ju lite andra nyckelord. Det står string, integer eller double. Och här är typiskt då för statiskt typade språk att vi behöver när vi skriver koden, så måste vi tala om vad ska den här variabeln innehålla för typ. I första fallet en sträng, i andra fallet ett heltal, och i tredje fallet en double, som är ett flyttal av en speciell typ. Och det betyder att nu kan vi liksom inte bara hur som helst där nere låta greeting tilldelas en tvåa. Utan då kommer den här applikationen att smälla, och den kommer att smälla med ett felmeddelande som jag tror att jag har här. Där det står någonting sånt här då. Incompatible types int cannot be converted to a string. Utan ska man då göra den här typen av typomvandlingar, då måste vi vara väldigt explicita. Då får vi skapa oss helt enkelt en variabel som är ett heltal, och sen får vi göra en typomvandling från till exempel en sträng in i det heltalet om man skulle vilja göra det. Den problematiken eller de grejerna behöver vi inte tänka så mycket på när vi kodar JavaScript. Och då var ju Mats inne på en sak här. Ja, men
det här verkar ju jobbigare kan man ju tycka vid första anblick att behöva. Och det har ofta varit en sak som man kanske har framhållit för JavaScript då, att ja, men det är så enkelt att komma igång för man behöver inte tänka på det här med datatyper och så vidare. Problemet är att ganska så fort, och ni har säkert stött på det här också, så har ni suttit och jobbat med problem och inte fattat varför er kod inte riktigt gör vad den ska, eller ni hittar konstiga buggar som man tycker borde kunna undvikas. Men ofta så handlar det om att datatyperna inte har varit specificerade från början, och då kan man lätt gå i olika typer av miner. Och det har nästan visat sig att när vi har börjat koda här nu så har vi nästan försökt jobba runt det här genom tydlig dokumentation till exempel, vilket blev väldigt viktigt i ett dynamiskt typat språk, att vi tydligt specificerar vad är det för typ av parameter vi förväntar oss in i våra funktioner. I ett annat språk så står det. Här till exempel så ser vi i main-funktionen här, så ser vi att det här språket förväntas ta in en array av strängar. Eller den här metoden main förväntas ta in en array av strängar. Det blev väldigt, väldigt tydligt redan i koden. Medan när vi skriver det här JavaScript, ja, men då behöver vi snarare vara noga med att dokumentera att den här funktionen main, den tar in det här, så att när någon använder och anropar den här funktionen, att man inte gör fel helt enkelt. Vill du, ja, eller nej, Mats skulle hosta bara. Jag tror du skulle till. Ja. Nej, men jag kan väl ha några kommentarer efter att jag har hostat. Och då kan man ju, hur kommer ni som studenter att uppleva skillnaden då med statiskt och dynamiskt typade språk? Ja, min erfarenhet efter att ha haft objektorienterade kurser, kanske inte Java då, men i C-sharp då, efter att man har lärt sig JavaScript, är att det är ganska faktiskt precis 50-50. 50% tycker att det här är det bästa som har hänt sedan skivat bröd. Varför finns JavaScript typ? Jag får ju så fantastiskt mycket hjälp redan när jag kompilerar min kod. Alltså innan jag överhuvudtaget kan börja köra min applikation. Då får jag reda på sådana här saker som i det här fallet. Så kompilerar ju inte ens koden här eftersom jag har skrivit ett fel. Så jag behöver inte vänta med liksom att köra igenom varenda sats min applikation har för att kolla så att allting är som det är som vi är tvungna att göra egentligen då i JavaScript. Och så finns det de som tycker liksom, vad jag blev begränsad här. Jag måste ju skriva att det här ska vara liksom ett heltal av typ en integer eller en double eller en string eller vad det nu är för något objekt, en referens till objekt eller någonting sådär. Så det är förvånansvärt, år ut och år in så är det 50-50. Mm. Och vi ser om det blir så i år. Mm, precis. Och på den vanliga frågan om vilket är bäst, så finns det ju inget enkelt svar såklart. Alltså JavaScript har sin skärm i att det blir väldigt, väldigt lätt att jobba med. Man kan göra vissa konstruktioner som kan upplevas då vara lite bökigare i ett statiskt typat språk. Å andra sidan, med ett statiskt typat språk, så speciellt när applikationerna tenderar att bli stora, så kan man ganska enkelt se att det finns stora fördelar med att ha typer inbyggt i språket på det här sättet då, eller ha det statiskt typat. Nu vet jag inte, Mats, hur det ser ut framöver här, men... Nej, alltså det som man kan säga runt omkring det här, hur man upplever om det är ett bra sätt att skriva programkod på eller inte, det är som alla får göra lite väl. Ja, det finns säkert inte alla som tycker så, men stor övervägande andel av studenter då, så efter att ha läst en sån här typ av kurs då med som är statiskt typad, upplever att de har blivit bättre på att skriva JavaScript-språk. Ja. Så det finns alltså konstruktioner här i som gör att man upplever att det där kan jag faktiskt tillämpa i ett dynamiskt typat språk, och det här liksom programkoden jag skriver i dynamiskt typade språket, den blir bättre än vad det var tidigare, bara för att man har fått med sig arbetssätt och mönster som hur man kan lösa uppgift. Ja, men det blir spännande att se hur ni upplever det, som sagt, efter jul här. Vi ska efter rasten här, så ska vi då titta vidare på det här, och då, spoiler alert, så finns det möjligheter idag att skriva JavaScript med hjälp av typer. Och det var det jag tänkte där, Mats, jag vet inte om du har hört någonting, om det finns en diskussion i att i kommande JavaScript-versioner här få in typning som en del inbyggt i språket, eller om man förvänta sig att det här är någonting som man får lösa vid sidan. Nej, det har jag inte sett, och det har varit väl anledningen till det, till kanske att det inte har kommit några sådana propåer. Det är just att TypeScript finns. Mm. Men därmed är det inte sagt att det inte finns runt hörnet. Nej, precis. Och med det så tänker jag att TypeScript, det börjar vi med efter resten om 10 minuter.
Det låter väl vettigt, tänker jag, så att vi tar 10 minuter start nu. Så, då ska vi titta dynamiskt statiskt typare, och Mats, vi var inne på och skvallrade om det då, va? Att om man vill skriva JavaScript idag och ändå ha det här statiskt typade stödet, så finns ju den möjligheten. Och det här kom till, och vi kan se vilka som skapade det där uppe en gång i tiden, och det är Microsoft. Och Mats, du har ju lite den här, jag tror du var målgruppen för TypeScript, kan det inte vara så? Det var det alldeles säkert, och det är jäkligt lustigt att jag aldrig har snubblat in på det faktiskt. Nej, precis. Och jag menar, det man kan säga om det här, det är att de har ju tweakat lite grann för att få in lite nya saker, så att det är inte JavaScript längre riktigt, utan nu har man lagt till typer. Men det här är ju inte det enda sättet egentligen, om vi nu vill ha någon form av, ska vi kalla det, kontroll egentligen över. Jag menar, vad är det för någonting som TypeScript tillför JavaScript? Jo, det är den här starka typningen. Mm. Om jag nu får ta det ordet i min mun. Mm. Jag är så gammal så jag föredrar att använda det. Mm. Men jag menar, vad är det man är ute efter? Jo, det är samma med när vi kompilerar koden mer eller mindre. Att vi kan få reda på om vi nu har råkat tilldela en variabel som egentligen är en sträng, ett numeriskt värde på något sätt av olyckshändelse. Men om vi nu är ute efter bara efter den saken, så behöver vi inte gå till TypeScript. Det finns ju andra sätt, alltså, idag. Jag menar, vi har så kraftfulla utvecklingsmiljöer, så allting sånt här kan vi faktiskt med hjälp av andra verktyg egentligen få samma effekt om. Det finns till exempel någonting som heter Flow, som on the fly så att säga ligger och bevakar det som man skriver hela tiden. Mm. Utan att vi för den sakens skull behöver ta steget till TypeScript. Så jag menar, det finns många olika verktyg egentligen för att uppnå samma sak. Mm. Varför är då TypeScript intressant att diskutera, kan man ju fundera över. Förutom det här perspektivet som vi har lyft här nu då med dynamiskt och statiskt typat. Det är väl det jag kanske kommer in på här lite, för att det finns en del nya verktyg som kanske nyttjar TypeScript då från start som en grund. Kanske det var något annat du tänkte på. Men, nej, jag tänkte snarare på att det finns ramverk som nyttjas av de här. Ja, det också. Och om vi tittar på det här, så det är ju precis som Mats säger, och vi tittar på koden som vi ser framför oss, så känns det kanske inte helt obekant. Lätt känner vi igen, och vi känner igen template-strängar och allt det där, det är inga konstigheter. Men den där lilla tweaken att man skriver ett kolon och sen så skriver vi string. Och då förstår ni, om ni kommer ihåg förra exemplet, att ja, det här är alltså sättet att få in typer då. Att man har gjort ett tillägg här, att man skriver ett kolon efter man deklarerar variablen, och sen skriver man typen av variabel som deklareras. Och vad som mycket riktigt händer här, som Mats sa, är att det finns ett verktyg som heter TSC, som då Microsoft har tagit fram tillsammans med TypeScript, så att ni kan bara direkt, ni kan skriva den här koden, eller kopiera den här koden, eller skriva kod på det här sättet, döpa filerna till .ts istället för JavaScript, och sen istället när ni så att säga ska produktionssätta det eller skicka upp det till webbservern, så kan man köra det här kommandot npx-tsc och sen så vilken fil då, index.ts i det här fallet. Och utspottar den en fil som heter index.js. Det här går alltså att integrera på något sätt i den här byggpipelinen som ni har, till exempel som Snowpack hjälper er med. När ni trycker Ctrl-S på en fil, då händer det ju lite grejer. Snowpack fixar och flyttar om filer, och så laddar den om webbläsarfönster till er. I den där miljön så kan man också få in det här att TypeScriptet tolkas över från den här koden till vanlig JavaScript-kod. Och då kan ni gå in och titta i den index.js-filen, och då kommer ni att se att då står det var, och det står att koden ser lite annorlunda ut, och då har man bytt ut allt det här. För givetvis är det som så att TypeScript, det förstår inte webbläsaren. Webbläsaren vill ha vanlig JavaScript, så att vi måste på något sätt behandla eller göra om det här från TypeScript till JavaScript. Och ja, det kan man använda sig av det här enkla kommandot, men det är kanske främst om man bara vill sitta och testa och labba lite med det här. I praktiken så kommer ni nog använda någon annan typ av verktyg, till exempel Babel, som är ett paket som ni kan få in i den här klientpipelinen, som kan ligga där och bevaka. Jag vet inte till och med om Snowpack använder kanske Babel i viss utsträckning. Det är ganska vanligt att de här Snowpack Parcel
vad har vi mer, Webpack och så vidare, att de använder sig av Bibel i bakgrunden för att göra den här typen av omskrivningar mellan olika språk. Det är, ja, ni känner till Babelfish, alltså från, vad är det? Det är ju i alla fall från Liftans Guide. Jag vet inte om det finns ett, om det var allmänt känt uttryckt innan Liftans Guide till galaxen, men Babelfish är ju den här fisken som sitter i örat på rymdresare och som gör att de då kan förstå andra språk. Och Babel är då, kan man säga, motsvarigheten när det kommer till JavaScript, att Bibel brukar kunna omvandla det mesta till JavaScript. Jag har skrivit här uppe ovanför Mats huvud också, står det Native Support in Dino, och ni kanske minns att Mats pratade om Dino för någon föreläsning sen i den andra kursen då när vi introducerade Node, och Dino är ju skaparen av Nodes sidoprojekt som han har startat igång nu då när han insåg då alla problemen som han hade byggt in i Node, som han har sett nu efteråt att oj, vi borde gjort det så här, jag borde gjort det så här, så att det här är hans version av att göra Node på rätt sätt. Och där är det faktiskt som så att TypeScript finns då som native stöd i Dino, så skriver man Dino-applikationer så kan man göra det direkt i TypeScript, och så sköts den här omvandlingen om det ens görs i bakgrunden. Det är kanske möjligt att, jag misstänker att det är V8 som ligger där också, så någonstans så behöver det nog gå igenom någon form av transkribering innan det går in i V8-motorn då. Men det kan vara bra att känna till, och därför kan jag tycka det här TypeScript, det är därför jag tar upp det här nu också, för TypeScript är ett av de här grejerna som jag tycker att ni som klientsidutvecklare, ni bör känna till att det här finns. Återigen, inget språk ni behöver sätta och börja skriva i nu. Det kanske inte är som så att ni ens ever behöver skriva TypeScript, men känn till att det finns, att de här möjligheterna finns, för ni kommer att stöpa på det i väldigt mycket presentationer ni tittar på sådär, så kommer man att säga det att vi jobbar med TypeScript, bla bla bla, och då kanske ni tänker, oj, det där är något helt nytt språk som jag inte alls vet vad det är. Nej, det är det inte. Det är bara en typad version av JavaScript om vi ska förenkla det. Sen finns det andra saker i TypeScript också som man kanske då har i andra språk, interface och sådana här saker som kommer med det här som man kan då dra nytta av vissa saker. Men det... Just det saknade jag. Ja. Ja, precis. Och det är interface. Många som säger det. Ja. Nu ska vi inte gå igenom vad interface är här. Jag misstänker att det kommer i Java-kursen nämligen, för att där har man ju interface. Då leder det fram till någonting som heter WebAssembly, som är en relativt ny teknik, men det har skrivits och det, jag tycker det har pratat och bassats ganska mycket om WebAssembly de senaste 2 åren. 2017 så tog V3C, Google, Apple, Mozilla och Microsoft och gjorde gemensamt slag i saken och sa att vi vill ta fram en möjlighet att, att kunna exekvera annan kod än JavaScript i webbläsarna. Och det här är, kan man säga, en teknik som ligger lite parallellt med JavaScript, men som kan kommunicera väl mot JavaScript, men som möjliggör att vi kan skriva till exempel kod i C eller C++ eller Java eller C# eller Ruby eller Python eller något annat språk. Sedan kompilera den här koden till något som heter WebAssembly som sedan kan köras direkt i webbläsaren. Och varför är det här intressant då? Jo, jag ska visa på en slide här lite senare att det finns vissa bottlenecks i JavaScript som är väldigt svåra att komma ifrån, och det rör lite det här med att dels vi har en typ av dynamisk typning, att saker och ting är faktiskt tolkat, typerna kan ändras efter det att programmet exekverar. Det finns liksom ingen chans för JavaScript-motorn i webbläsaren att hela tiden förstå att under hela min applikationslivscykel så kommer den här variabeln alltid att vara en sträng. Om webbläsaren hade vetat om att er variabel alltid kommer att vara en sträng, då kan den göra vissa optimeringar. Men när den inte vet om det så måste den hela tiden ibland gå tillbaks och kontrollera att det här hela tiden stämmer, och den kan inte göra riktigt så stora antaganden som man skulle vilja. Däremot i ett kompilerat språk och ett statiskt typat språk, Då tar man liksom sin kod och sen kompilerar man det, säger de. Då gör man om den här koden till någonting som är kompilerat och gjort för att köras i en specifik miljö. När kompilerad kod väl är kompilerad, då har man liksom redan kontrollerat när man kompilerade koden att vissa saker och ting uppfylls. Till exempel att vi inte försöker ändra en int till en sträng helt plötsligt. Då får man, precis som vi såg tidigare, ett kompileringsfel på det. Utan nu får man den här binären, en blobba binärkod som kan köras direkt i webbläsaren. Och den kommer sedan ligga och köras och kunna köras väldigt, väldigt fort av den anledningen.
det här gör att vi kan köra till exempel spel som är skrivna ofta i C++. Kan vi kompilera dem med hjälp av WebAssembly och köra dem direkt i webbläsaren. Så det här öppnar ju upp väldigt, väldigt stora möjligheter. Nu kanske det inte är främst den typen av applikationer vi kommer att se, misstänker jag. Jag tror inte vi kommer, i alla fall inte de närmaste åren, att se att webbläsaren blir en spelmiljö i form av WebAssembly-spel. Där tror jag snarare, och nu är jag väldigt, väldigt vad jag tror personligen, men jag tror snarare att den här modellen som Google Stadia, GeForce Now och vad vi mer har för tekniker för att streama spel kanske är det som i så fall kommer att köras i webbläsarna, i alla fall i den nära framtiden. Men det möjliggör för kompilerad kod att köras i webbläsaren. Och vad som jag tror att det här kanske kommer främst att användas för om vi tittar framåt, det är möjligheten att helt plötsligt kunna låna libraries, bibliotek från andra språk. NPN i all ära, vi har ju ett jätterikt community kopplat till NPN med paket för att göra jättemånga saker. Men om ni börjar gå in på lite så här cutting edge-grejer. Mats, du har jobbat med maskininlärning här i kursen som går parallellt för årskurs 3 till exempel. Där man ska jobba med matrismultiplikationer och annat. Du har väl fått till det där att bli relativt kvickt. Men det finns säkert saker i det där som man skulle kunna optimera ännu mer. Med. Ja, jag såg ju en utmaning i att försöka göra det så snabbt som det bara gick med JavaScript. Alltså, men skulle jag varit ute efter att köra liksom gasen riktigt i botten, då hade jag nog kanske inte valt det språket. Nej, precis. Och då kanske det visar sig att när jag ska göra en avancerad bildbehandling här, en sån här sak kan ju synas enkelt att minska och skala upp och minska en bild. Det låter ju inte så, alltså det är väl jättelätt att göra det, tänker man. Det är väl bara ändra antalet pixlar. Men saken är, om vi bara tittar på vad som händer bakom kulisserna när man skalar bilder, så finns det ju algoritmer som används för att skala dem så att allting blir vettigt. Bara det här att skala liksom en diagonal bild också, eller en diagonal linje, och sen så skalar man den här och så ska den diagonala linjen fortfarande se diagonal ut. Bara det kan man ju nästan skriva en forskningsavhandling kring. Och det gör att det finns ganska avancerade algoritmer som är framtagna för att skala bilder. Och skriver ni en bildskalningsapplikation till exempel, då kanske ni vill dra nytta av de här biblioteken som inte sällan är skrivna i C till exempel och används då till exempel Linux-system och så vidare. Ja, då kan ni ta ett sånt här bibliotek, kompilera det med WebAssembly och sen så ha tillgång till det och komma åt det här via era JavaScript och nyttja de här algoritmerna och köra dem direkt i WebAssembly. Så det kommer nog att bli en väldigt, väldigt stor möjlighet att man kan fylla i alla luckor som finns på webben idag då, där vi inte har tillgång till vissa algoritmer och API. Har du någon uppfattning hur pass använt det här är? Jag kan inte säga att det är x procent använt, men jag har ju ett exempel här då, Google Earth till exempel, som säkert många känner till. Om ni går in på google.com/earth och kör Google Earth, så är det ju den här spinnande globen och så kan man zooma ner och kartor och så vidare. Och det är till exempel en WebAssembly-applikation då. Finns säkert mycket mer. Saken är ju den att nu, det är inte riktigt som förr när man så här, hur använt är Flash till exempel på en sajt. Och det var väldigt lätt att se att nu används Flash på sajten. Högerklickar man så kunde man se att det här var en Flash-applikation liksom, så det var lätt att känna av det där. Men med WebAssembly är det snarare så integrerat nu, så att det kan mycket väl vara att på sajten man använder dagligen så finns det en liten modul som gör något specifikt då via WebAssembly för att det behövs då. Så att nej, jag vågar inte svara på hur utbrett det jag kan svara för är att senaste året framförallt så tycker jag har hört mycket om WebAssembly. Vi har haft studenter i årskurs 3 som väldigt många har skrivit examensarbeten om WebAssembly. Det brukar också gå hand i hand med att det är populärt. När Bitcoin var populärt senast då 2017-2018, då var det väldigt många studenter som skrev om Bitcoin. Sen så, takt med att priset där gick ner, så dalade det där lite också. Och nu tycker jag ser att det är många som skriver om WebAssembly. Så att, ja, men det kommer nog att bli väldigt, väldigt populärt. Och då finns det också, ska jag säga, att det här är kanske det vanligaste, men när man hör talas om WebAssembly, att man skriver då, man tar C++-bibliotek och sen så portar man dem med hjälp av en kompilator som kompilerar det här. Vi har en som heter Scripten som kan kompilera det här då till WebAssembly. Men det finns också ett eget språk, Assembly Script, som man kan koda i direkt då, som har så att säga
direkt har en kompilator och kompileras till WebAssembly om man vill ha ett eget språk som inte är ett annat språk man behöver lära sig. Och det som är intressant är att då är det just TypeScript som är valt som det språket. Så att skriver man kod i TypeScript så går det att direkt kompilera det där till WebAssembly på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. WebAssembly är kanske främst tänkt för browsern, men det finns numera också så man kan köra det här i Node, så att man kan köra det här på flera runtimes än bara i webbläsaren. Stödet är väl utbyggt, hur vi tittade här i rasten, och finns i alla idag moderna webbläsare, så det är inga konstigheter där. Sen är det ju samma sak, det är en öppen standard, en levande standard. Det finns saker som är på gång som inte har förts in överallt. Jag tror en sån här sak som trådar, som vi har berört lite i kursen, det har börjat letas in på vissa plattformar, men det finns nog inte komplett stöd för trådar till exempel. Men saker är på gång där. Man kan gå in på den här adressen om man vill titta på mer om det där. Jag ska väl visa en bild här då, lite om hur det kan se ut. Lite bara egentligen det här jag har pratat om. Men om vi tittar på den översta bilden, det här är då i Chrome. Nu tror jag Chrome, som, för de har så tydligt väldefinierade komponenter. Och det kan vara bra att känna till de här komponenterna. Jag har inte pratat så mycket om dem innan, men när vi kör JavaScript, då kommer och allting som vi har på den här sidan då, det är det som vi hittills har benämnt med V8. Så när vi säger V8 så är det liksom olika typer av komponenter. Och Google har ju kört det här spåret med att helt enkelt plocka komponenter från bilar. Och V8 är ju då en V8-motor såklart. Och sen har man ignition för tändningen, turbo, fan för turbo, liftoff, vet jag inte riktigt vad. Kommer inte riktigt in i en motor, hoppas jag. Men ja, det har väl att göra med motorer på något sätt kanske. Om en raketmotor. Men JavaScript då, det går in till ignition som är JavaScript-tolken som tolkar koden som ni har skrivit i JavaScript. Så att V8 tittar först med en komponent som heter ignition, tolkar er kod och gör om den här till bytecode och skickar den vidare till någonting som heter turbofan. Och turbofan, vad den gör är att den analyserar det här och försöker liksom kompilera den här koden som ni har skrivit. Och då gör den ju massvis med olika typer av analyser. Den tittar här nu då, och det är här den statiska typningen kommer in. Hade det varit helt statiskt typat så hade man kunnat kompilera all den här koden och sen hade det kunnat köras. Men nu eftersom det är dynamiskt typat så är det inte säkert att den här TurboFan bara kan kompilera allting och köra det. Utan det kan hända att TurboFan upptäcker att nu kan typen ha ändrats på den här variablen. Och vad den måste göra då, det är någonting som kallas en de-optimization och skicka tillbaka koden till JavaScript-tolken som får tolka om till bytecode och skicka tillbaka till TurboFan. Och just den här loopen är det som tar tid när det kommer till att man kanske pratar om att JavaScript känns långsamt till skillnad från C++ till exempel. Då är det oftast att den här biten är det som gör det långsamt. För i övrigt så skulle man skrivit, haft JavaScript statiskt typat och det hade kunnat kompileras, ja, då hade det inte varit någon skillnad mellan JavaScript och C++ på liksom snabbhet på något sätt. Men här finns det en liten problematik i det här. Till skillnad från om vi tittar på den nedre då, när vi har till exempel C++-kod som vi sen översätter med hjälp av till exempel den här M-skripten. Eller bara TypeScript direkt som vi kompilerar till, eller gör om till i det här fallet bytecode med hjälp av WebAssembly. Då skickas det in till Liftoff som är en del i webbläsaren som sen kompilerar det här och skickar det direkt till TurboFan. Och den koden som är skickad till TurboFan, den bara körs liksom. Den kommer aldrig att behöva göra den här typen av deoptimisering och skicka tillbaka det här på något sätt, utan den är färdig. Och det gör att liksom när väl koden är kompilerad och klar, då körs den i full fart efter det. Ja, kanske ingenting ni behöver lägga på minnet direkt, men det kan ändå vara kul att veta att de här komponenterna finns. Att, det ni behöver känna till om WebAssembly är att det är ett sätt att köra annan typ av kod i webbläsaren, att kompilera kod och köra den i webbläsaren. Och att det här skulle kunna då på sikt leda fram till att kanske köra då spel, till exempel, för jag tar spel som ett exempel, helt enkelt för att det är där ofta prestanda blir en sån här bottleneck. Det skulle också kunna vara, som jag nämnde för Mats här då, med maskininlärning, till exempel att man vill träna modeller
med hjälp av i webbläsaren direkt. Det gör man kanske inte idag. Idag har man grafikkort som man gör det på ofta, eller andra typer av speciella enheter för att träna upp vid maskininlärning. Men man skulle kunna tänka sig att göra det här i webbläsaren också. Jag vet inte riktigt om, är det det ni gör i Web Intelligence-kursen? Ni har dataset? Ja, och... ja, men de tränar man ju vid sidan om, höll jag på att säga. Ja. Så presenteras på resultatet. Ja. Annars så kan man ju använda bibliotek där också, som i sin tur använder hårdvaran på ett optimalt sätt. Så, men, det finns många vägar att gå. Ja, ja, precis. Men återigen, ett verktyg att känna till WebAssembly, det är på den nivån jag tycker. Ni ska ha ett hum om vad det där är, ungefär. Finns det fler API som jag inte har nämnt här? Ja, det finns massvis med API. Det finns geolocation API till exempel. Vad gör det? Ja, men det har ni alla stött på säkert någon gång. Ni går in på en kartapp och så frågar den, får jag veta, eller ni går in på en affär till exempel, är det väl vanliga nu, ni är handlare, så säger den, jag vill veta var du befinner dig. Och det är ju helt enkelt för att kunna visa öppettider för affären som är närmast. Det använder sig av geolocation API. Men det är ju ett sånt här API som frågar användaren. Och det är ju ganska vanligt med de nya API att användaren blir tillfrågad om det är okej att dela med sig av den här informationen. Då. Det fanns battery status och vibration API också. Ett batteristatus API för att ta reda på hur mycket batteri användaren egentligen hade kvar. Det där ansågs för integritetskränkande, så att man tog bort det i Firefox, och jag tror att det är på väg bort i andra sammanhang också. Eventuellt att det lever kvar någon del som gör att du kan prenumerera på och få reda på när användaren har vissa trösklar, till exempel 20% eller 10%. Och det handlar ju helt enkelt om att om du har byggt en applikation där du vet med dig att du kräver en hel del av processorn och ligger och jobbar. Om du då ser att användaren behöver få dåligt med batteri, så skulle man kunna tänka sig att ni då som goda apputvecklare skulle kunna se till att lugna ner er med CPU-användningen bara för att spara batteri åt användaren. Då. Men som sagt, status på batteristatus API är osäker just nu. Vibrations-API, samma sak där. Där fanns det alltså en möjlighet att aktivera vibrationer i, ja, det är ju främst mobiltelefoner såklart. Till exempel om man skriver något spel eller någonting och så vill man liksom ge taktisk feedback tillbaka, eller haptisk feedback heter det va, tillbaka till användaren. Då skulle man kunna göra via vibration-API, men det har man tagit bort i WebKit till exempel, så att jag är också osäker på om hur standarden är där. Och det är lite så man ska vara lite misstänksam mot de här API-erna. Många av dem är ju väldigt, väldigt nya, det är bara drafts. Man kan aldrig utgå ifrån att de här kommer att finnas för evigt, utan det händer saker på vägen. Ofta då kopplat till integritet för användaren på olika sätt, som gör att man kanske väljer att dra tillbaka det här eller kraftigt förändra de här API-erna. Och det är egentligen därför jag har låtit dem ligga kvar på den här sliden, för att bara kunna belysa det då. Clipboard API-et, ja, copy-paste, om man vill kunna kopiera in grejer som användaren har klippt ut i en annan applikation, så har ni möjligheter till det. Och där vet ni säkert numera också att i Safari till exempel på iOS så får man ju numera upp en varning då om en applikation väljer att accessa clipboardet, och jag utgår ifrån att det är samma sak som man kommer att få upp i webbläsarna då om man gör det. Ambient Light, också en sensor som finns främst i mobiltelefoner, fungerar också på datorer via webbkameran i vissa fall. Har jag fått att funka när jag testat det. Och det handlar helt enkelt om att få reda på hur ljust eller mörkt är det där användaren befinner sig. Till exempel skulle ni kunna trigga två olika grafiska lägen i er applikation, ett nattläge och ett dagsläge, genom att kontrollera hur omgivande belysningen, hur den ser ut. Device Orientation, det här är någonting ni kan få fram via CSS till exempel, och om man har lagt telefonen i landskapsläge eller på porträttläge. Men det kan ni också genom ett Device Orientation API få ut direkt i JavaScript. Speech Recognition API för diktering av olika slag, om ni vill ha en egen Alexa, Siri, Google, glömde jag vad den heter. Enhet som ni vill helt enkelt att en användare ska kunna diktera in saker på er sida, så skulle man kunna använda sig av Speech Recognition API. Nu finns det ofta rätt så bra stöd i de flesta enheter för att göra sådana där saker utan att då blanda in er webbapplikation specifikt, men det skulle kunna vara som så att ni vill skriva en applikation som tar in och lägger ljudfilter eller någonting sånt där, då kanske man kan använda sig av det där Speech Recognition API också. Och mer och mer och mer och mer. Och det finns säkert API som ni känner till, som ni har stött på, som ni tycker saknas på den här listan. Då får ni jättegärna bara kontakta mig om ni kommer på något som det där borde vi liksom
haft med på den här listan. Men vad jag vill visa med den här är bara just det här att det finns möjligheter nu för er. Det är inte som så att ni har gjort ett dåligt val av att välja webbläsaren som, för det är ju det ni har valt implicit när ni valde webbprogrammering, så har ni ju på något sätt valt webbläsaren som er applikationsmiljö att jobba i. Det är inget dåligt val, utan det är snarare, tycker ju jag, givetvis ett bra val, eftersom allting tyder ju hela tiden på att webbläsaren blir viktigare och viktigare i användarens vardag. Och även om vi i alla fall på mobila enheter fortfarande ser appar som en naturlig del, så tycker jag att tittar jag på desktop så har väl appar börjat tappa betydelse mer och mer. Hade det inte varit för att jag i så att säga en professionell roll här behöver ha tillgång till ett visst antal specifika skärmdelningsverktyg eller utvecklingsverktyg och sådär, så hade man ju klarat sig ganska bra på en Chromebook till exempel, som bara är en webbläsare i praktiken. Och tittar jag i barnens, på skolan med barnen, ja, det är ju Chromebook som används i alla fall här där jag bor. Rakt överlag, så de som växer upp just nu, de vänjer ju sig också vid en miljö där allting är webbaserat. Och ja, då krävs det ju också att någon skapar alla nya applikationer och gör dem för webben. Och där är ju ni en viktig pusselbit. Och de här API-erna som jag har nämnt idag är också en annan viktig pusselbit för att få det där att fungera, såklart. Så att, ja, jag tycker ju att webben har framtiden för sig fortfarande. Jag ser inga tecken på att det mattas av i alla fall. Jag vet inte, Mats, håller du med? Nej, det där med webben, det är bara en fluga, det går nog över snart. Ja. Vad var det någon sa i den vägen för ett antal år sedan? Det var Ines Husman, men hon är lite felciterad på internet där. Så ja. Att, hon hade snarare väldigt rätt i vad hon tyckte, om vi ska försvara henne lite. Ja. Men jag tror att de flesta är väl hyfsat överens om det idag. Sen så kan man inte ännu göra allting, och alltid som vanligt så är det så att vissa verktyg lämpar sig bättre för vissa arbeten och andra verktyg för andra. Och ja, man ska ju inte försöka klämma in saker med skohorn heller, utan tittar vi i andra kursen så har vi ju då till exempel att kunna skriva den här typen av CLI-applikationer, använda Bash och så vidare. Det har sina sammanhang också, så att man behöver ju ändå som utvecklare vara lite bred i sin portfölj, men att ha webben som en inriktning tror jag inte är fel generellt.